Ja, lös boll här då för Esplund. Esplund som avslutar ledning för AIK i den åttonde matchminuten. Och det går ju inte att tappa Vrom, men leder ut det här ändå. Här kommer Holmberg då, vänster ytter idag, vänster halv. AIK får inte riktigt undan bollen, kommer ett avslut och en, ja, det är kvitterat. Till och med 1-1. Här är den, tas bollen undan också, men Västerås finner snabbt tillbaka den. Här är det Johansson som kan avsluta, håller i och skjuter. 2-1 Västerås. Här är ett oerhört fint nummer av Daniel Johansson som är så kylig och så pricksäker och gör inga misstag när han får in den här bollen. Bollen framåt mot Edberg. Ja, vilket fantastiskt fint mål ifrån Västerås. Ja, det är så otroligt fint. Pettersson, han driver in och avslutar. Smack, säger det bara. Reducerat. Och Erik Pettersson har gjort sitt första mål för matchminut 57. Au! Det är så säkert. Det är så säkert ifrån Daniel Johansson. Knappt så att Birgersson hinner reagera på den där straffen. Om, ja, vilka fina dragningar och vilket mål han gör. Det är så oerhört läckert. Här är det bra Västerås-spel. Och Johansson rundar Birgersson. Vi har 3-5 Västerås. Mot Henrik Kjellson för 4-5. Hur enkelt som helst. Matchminut 77 här. Fasthållning här också. Spelet fortsätter. Den här släpps vidare och här kan Västerås avgöra. Och det gör man ju också till 6-4.